Varmt välkomna till Studio Handelskammaren. Det här är vår julspecial och årskrönika. Jag heter Johan Trové och jag är vd på Handelskammaren. Jag tänkte berätta lite om de höjdpunkter som vi haft under det gångna året. Vi var ju som Sverige ordförande i EU under första halvåret och där fattades ett antal viktiga beslut. Det viktigaste var nog Fit for 55, det vill säga målsättningen för vad EU ska ha, klara av vad det gäller klimatfrågan fram till 2050, nämligen klimatneutralitet. Det följdes upp under COP28-mötet i Dubai. Det är en fråga som vi alla kommer vara beroende av och påverkas av för lång tid framöver. Vi fick också ett frihandelsavtal tecknat med Nya Zeeland och sen hade vi på Västsvenska Handelskammaren det stora nöjet att ha en Market Access Day. Det var EU-kommissionens handelsansvariga som kom till oss och tillsammans med våra medlemsföretag fick vi ge inspel i vad vi anser vara viktigt för handelspolitiken framöver. Och det är viktigt att vi är en del av den framtida debatten, inte bara här i Sverige utan också inom EU. Inom infrastrukturområdet så har också hänt en hel del under året. Dels hade vi det tragiska raset på E6 utanför Stenungsund. Det är en viktig transportled för hela Norden faktiskt och inte minst för arbetspendling för oss i Västsverige. Och det visar också på hur viktiga infrastrukturfrågorna är för våra företag och för oss som privatpersoner. Där kommer vi från Handelskammaren ligga på och se till att vi får klart för oss när en lösning kan vara till stånd och också se till att man undviker den här typen av händelser framöver. Under året så fick vi också i oktober ett besked om Boråsbanan. Det är en järnväg som vi har arbetat otroligt mycket med under många år och det har varit besked fram och tillbaka beroende på vilken regering som har suttit faktiskt. Men nu har vi fått besked att den ska byggas. Man är dock inte på det klara med vilken sträckning exakt och vilket utförande. Och där kommer vi fortsatt ligga på. Vi anser att man inte bör vänta längre. För ju längre man väntar, ju dyrare blir det. Därför att index för infrastrukturbyggande går upp väldigt snabbt. Men det här ska ju vara en möjlighet för oss att i framtiden kunna resa till exempel ifrån Trollhättan direkt till Landvetter flygplats eller från Borås till, vad jag, till Allingsås i framtiden. Så det här är en viktig länk för oss för framtiden. Inom industriområdet så har det också hänt väldigt mycket spännande under året. Det här har ju varit ett område där vi försöker påtala för politikerna i Stockholm att vi är den största industriregionen i Sverige och därmed är de frågorna viktiga. Två besked har kommit om byggstarter också för en batterifabrik på Hisingen. Det är Northvolt och Volvo som startar upp den och den förväntas producera ungefär en halv miljon batterier till Volvo Cars-fordon i framtiden. Sen har också AB Volvo startat sitt projekt för en batterifabrik uppe i Mariestad. Och det är oerhört viktigt för deras verksamhet och den kommer att påverka många kommuner i området, inte minst Mariestad själva, som väntas gå från 25 000 till 40 000 invånare. Och det också påverkar kring kommunerna givetvis. Satsningarna och investeringarna i Västsverige är oerhört väsentliga för inte bara oss i vår region utan för hela Sverige. Därför var det viktigt för oss att vi hade ett möte med statsminister Ulf Kristersson för några veckor sedan. Där samlade vi tillsammans med några få medlemsföretag oss hos landshövdingen och fick berätta om de behov vi har, inte bara för vår region utan för hela Sverige. Och han lyssnade intensivt och intresserat. Den hållbara omställningen är också jätteviktig för alla företag. Och därför så hade vi temat på vår handelskamrat just hållbar utveckling. Sen har vi lyssnat av att behovet är stort, att man vet inte riktigt vad man kan göra om man är ett mindre eller medelstort företag. Och därför startade vi projektet Företagens klimatlöfte. Där får man kostnadsfri stöd i att starta sitt klimatarbete, man kan få experthjälp och man kan också benchmarka med de andra företagen som är i projektet. Och vi är närmare 100 företag och det är jag väldigt glad över att vi startar under året. På det ekonomiska området så har det varit ganska stökigt under 2023. Vi har haft en inflation som har ökat starkt, ränteuppgången har varit kraftig och den svenska kronan har varit svag. Det har gjort att framförallt fastighets och byggbranschen har fått det tufft. Man har haft en nedgång i privata bostadsbyggande med närmare 50 procent. Samtidigt så ser vi att besöksnäringen har gått otroligt starkt i Västsverige. Och Göteborg anses vara den plats som man helst vill besöka faktiskt som turist. Eh, sen så ser vi också att eh, en hel del företag inom den tillverkande sektorn har gått fantastiskt bra. Vi ser att eh, de stora bolagen som är noterade har levererat eh, mycket starka eh, kvartalsrapporter. Jag tror att 2024 blir ett något bättre år. Vi ser att räntorna är på väg ner så att min privata gissning är att det blir en ljusning kanske redan före sommaren. Så ska vi då blicka framåt för år 2024. Det blir ett spännande år. Från handelskammarens sida så kommer vi fokusera på tre områden. Det är kompetensförsörjningen, det är energifrågan och det är infrastrukturfrågan. Och alla de här tre de kommer genomsyras utav digitalisering och hållbarhet, det är vi helt övertygade om. Och vi brukar lyssna in våra medlemsföretag, vad deras behov finns och vi vill inte vara de som bara sitter på läktaren och tycker till, utan vi vill bidra också. Så vi har startat ett antal spännande projekt som vill förändra och de kommer vi fortsätta med under 2024. Exempelvis så är det just klimatlöftet. Vill man förbättra sitt klimatarbete så har vi projektet Företagens klimatlöfte. Vill man läsa mer om digitalisering och vilka möjligheter som finns för företagen så har vi projektet Digishift. Vill man se till att våra styrelser blir mer jämställda så har vi projektet Styrselistan. Och tycker man att våra ungdomar borde förbättra sina matematikkunskaper så har vi ett otroligt spännande projekt i motivation. Och sist men inte minst om man tycker att kompetensutveckling och kompetensomställningen är viktig så har vi ett projekt som heter Yrkesträning. Inom alla de här projekten så finns det möjligheter för er företag att delta inom de områden som ni tycker är viktiga. och Deltar det gör man dels att sätta sig in i frågorna och vara delaktig i våra möten. Men ni kan också vara med och sponsra, det vill säga att vara med och betala de här projekten som utvecklas mer. Det här är vårt sätt att göra Västsverige starkare och hänger ni med så är det tillsammans så gör vi Västsverige starkare. Ja, det här var det gångna året och några tankar om framtiden. och jag får väl göra som några andra gör, dock utan Benjamin syster. Jag vill önska er alla en trevlig jul, en härlig nyårsafton, så ses vi nästa år.